Idag är det nationaldagen och som vanligt firar kungafamiljen enligt traditionen på Skansen i Stockholm. Och från inre Borgården till Skansen färdas kungafamiljen i en kortege med häst och vagn genom stan. Alla kungligheter var samlade förutom prinsessan Madeleine. Hon åkte istället bil till Skansen på grund av hennes högra vida tillstånd och Chris och han hade sedan tidigare aviserat att han inte deltar i något nationaldagsfirande. På gatorna var det tusentals som stod och vinkade när för for förbi och även kungligheterna vinkade tillbaka.